Det är dags för nya speltips här i Versus och Vi riktar in oss på ännu en landskamp men den här gången handlar det om träningsmatch. Det är där mellan England och Tyskland Kvibor, som redan är klara för VM. Vårt speltips i den här matchen är Tyskland 0-25. Mm. Och då ska man veta att det är en hel del avbräck i England inför den här matchen. Det här har faktiskt potential till att bli hela veckans kanske bästa spel. En riktig mm. kassakora här skulle jag säga. Sett till åtminstone det vi vet nu. Och det är att det troligtvis kommer vara en B11 från England, men en A11 från tyskarna. Och marknaden har inte än så länge reagerat efter de här förutsättningarna. Så att det saknas en rad nyckelspelare för England, framförallt Kane såklart. Men Allie, då, Wink som är borta, det är Delph, Sterling, Henderson. Så att det är många tilltänkta startspelare borta i England. Och såklart de nya spelare, lite yngre förmågor exempelvis. Att Abraham som får chansen får vi se lite grann. Det kan bli Ward, det kan bli Rashford. Så att det är inte riktigt samma kvalitet och inte riktigt samma rutin heller. Dessutom så tycker jag personligen i alla fall av det jag kommenterade under VM-kvalet att England ja, tog sig vidare med liksom den, den kunskap och den energi som krävdes i en rätt enkel grupp. Spelade inte alls bra utan hade svårt att föra matcher också, framförallt på Wembley. Mm. Mot Tyskland som vann alla kvalmatcher. Öste in mål och såg sådär liksom obarmhärtigt ut som bara tyskarna kan göra. Mm. Ja, du har ju kommenterat båda de här lagen en hel del. Och mm. England som sagt har ju kanske inte imponerat sådär jättemycket. Även om man blev eh, serie Ja, precis. Var väl aldrig riktigt pressat skulle jag vilja säga. Utan eh, Man gjorde det som krävdes helt enkelt. Eh, det är ju lite av det problemet, jag tror vi har pratat om det tidigare, att England får ofta väldigt enkla kvalgrupper. Mm. Eh, vinner de såklart, eh, men eh, det blir lätt så att man sänker sig lite till då sina kvalmotståndarnas nivåer och sen när det väl liksom börjar elda till i, i, i VM och EM-slutspelen så får man möta mycket bättre nationer och då blir man lite tagna på sängen. Tyskland skiter ju i om man möter San Marino, eller mm. Brasilien eller Norge. Liksom. Det är full rulle. Mm. Eh, och, eh, ja, de, jag gjorde säkert 5-6 kvalmatcher med Tyskland och det var en fröjd att kolla på. Jag minns framförallt matchen man gjorde mot Norge som var, jag kunde ha slutat 16-0. var bland det mm. värsta jag sett. Alltså. Ja, lite jobbigt för Lagerbäck där. Han hade det lite tufft där. Mm. Sen de drog av lite på takten sista kvarten, den där tyskarna. Men och en sån här match också! Alltså nu eh, kanske det här är liksom England Tyskland har dött ut lite i alla fall, men jag tror att någonstans i, i alla fall om man så sett, ser till en träningsmatch, så är det en sån här sak som ju att man kanske blir lite extra taggad. Spela på Wembley, möta liksom en gammal antagonist i England. Eh, och eh, vakna tyskarna på en, på en någorlunda bra dag så, så ska man ju vinna den här matchen alla dagar i veckan. Eh, framförallt allt med det vi har sagt, att det är en Tilltänkt, kanske startelva för tyskarna, få tillbaka Gundogan och Götze också, har en bredd. Mm. Eh, och mot ett England som vi har nämnt som har 6-7 skador på, på nyckelspelare och framförallt då mm. utan Kane, eh, det är spurs syndromet det blir sämre. Mm. Ja, så är det. Eh, och du nämnde ju lite där med eh, Englands eh, avbräck. Tyskland sin sida har ju Kroos, Özil, Draxler, Draxler till exempel på mittfältet. Så att... Eh, ja. Hyggligt mittfält va? Ja. Alltså, klasskillnaden kanske är hårt att säga men eh, det är nästan vi är inne på det när vi jämför eh, mittfälten. Där. Ja men de får ju en helt annan bredd också på, på det man kan kasta in. Kolla på spelarna som, som var framstående nu i, i Confederations Cup. Mm. Det var ju Draxler, det var Goretzka, Lars Stindel. Spelare som kanske inte folk är så där “wow, vilka är det här?” Men de är ju de är otroligt bra de också. Mm. Så att, menar, en, en tysk B11, vi säger att det blir en tysk B11 mot Englands B11, det är ju också klassskillnad. Mm. Men nu tror vi ju att det åtminstone kanske blir 6-7 tilltänkta startspelare i ett VM som startar den här matchen mot ett England som saknar i alla fall 4-5 tilltänkta startspelare. Mm. Så att ha koll på marknaden. Just nu så är ju England som vanligt lite överstreckat. Mm. Blir ju det på Wembley. Så att här finns det Kosing och tjäna ja, om man har eh, spenderarbrallorna på sig. Ja, så är det. Eh, man kan ju också tänka sig att eh, det kommer vara Tyskland som kommer äga ganska mycket boll och kommer trycka på. Absolut. Det kommer säkerligen vara ett eh, 65 70 bollen har för Tyskland, det är jag helt övertygad om. Mm. Så att eh, här är ett... Väldigt intressant speltips till en match som pågår eh, ungefär samtidigt som Sverige tar emot Italien. Den här matchen eh, börjar en kvart senare än eh, Sverige-Italien på fredag, alltså 21.00. Speltipset här är således Tyskland 0-25.